Joakim Lena är jag. Jobbar som kurator. Jag är 27 år. Bor i Örebro. Trivs väldigt bra. Manganörd. Gillar dataspel, tv-spel. Hänger med vänner. Bara ensam. Ja. Men jag tänker att när det på något sätt kommer till raggning, dating med personer, en kanske är intresserad av att inleda någonting eller snuska eller whatever det kan handla om, så tänker jag att det kan vara väldigt skilda reaktioner som en får när en på något sätt behöver komma ut med sin hivstatus. Med den här strategin att berätta ganska fort så kan jag också så här sortera ut personer liksom. Så att för mig funkar den strategin. Det kommer låta så fel, men ändå så här, personer som inte reagerar negativt eller som reagerar på ett bra sätt när du berättar om din hivstatus faktiskt är bra och peppiga personer att ha i ditt liv. Och jag tänker också att så här, risken, chansen att överföra HIV är ju så pass otroligt liten. Liksom. Och om liksom, ja, men om någon kör typ penetrerande sex till exempel och kondomen skulle gå sönder och personen har omätbara nivåer. Ja, alltså det är ju ändå typ omöjligt. Liksom. Kondomen är någon slags så här extra skydd, men det är ju ändå liksom väldigt, väldigt liten chans att den går sönder. Och bättre då att liksom ha sex med en person som lever med HIV än att du har sex med någon som inte vet om sin hivstatus och kanske inte har omätbara nivåer till exempel. Så att jag tänker det är en ogrundad rädsla liksom, som matas i oss väldigt mycket genom vår lagstiftning, genom liksom kampanjer och allt vad det är när vi pratar om HIV liksom.